Ja, du precis. kan ta lite kortare koppel och då kanske du kan visa lite här i handen med din högerhand. Alltså, det är väl så här. Ja, precis. Det jättefint, så ja. Ja! Det var snällt. Jag behöver nog inte ens ge dig en klubba. Yes, snyggt! Ja! Så att det verkligen blir kul. Oj!